Vem nu med oss? Linda Bengtsson som är presschef på SOS Alarm. Och hur reagerar du på att regeringen nu kommer tillsätta en utredning för att utreda det som hände? Det är väl bra att man tillsätter en utredning så att man kan se vad det är som gick fel och vad man kan göra bättre. Det är aldrig bra när infrastrukturen för krisinformation inte fungerar. Hur ser ni då på att det ändå gick fel och att det gick så långt så att det här larmet gick ut så att större delen av hela Stockholm hörde det här felaktiga larmsignalen, måste man ändå säga? Ja, det är såklart inte bra, och det tar ju vi till oss av, och vi har ju nu konstaterat att det är ett mänskligt handhavande fel, och vi går ju nu igenom händelsen för att se hur vi kan säkra upp för att situationen inte ska kunna uppstå igen. Enligt det här meddelandet vill ju nu Ygeman och regeringen då se över rutinerna. Vad finns det för rutiner när det gäller just vem som kan trycka ut det här ljudet och i vilka situationer och liknande? Jag kan inte gå in på detaljerna just nu. Det är en fråga som vi utreder just nu. Vad var det vi gjorde? Hur gick det till och vad fick det för orsak och verkan? Och vi kommer ju att bistå i utredningen så gott som vi kan med all kraft vi har. Har det här felet skett tidigare att se på SOS Alarm? Så vitt jag vet så har det inte inträffat tidigare. Och vad tycker du som jobbar där att det ska behövs för rutiner eller för ändringar nu om man ska se på för att göra det bättre till nästa gång? Ja, det vet ju inte jag, utan det här, jag vill inte gå händelserna i förväg, utan vi utreder ju nu steg för steg vad det var som skedde igår, och så får vi återkomma sen kring hur vi förbättrar våra rutiner. Det har dels varit kritik att det här skedde igår, men sen har det också varit kritik att många sajter, om det gällde Säkerhetspolisen, 112 och flera andra sajter, låg ju nere för de blev så belastade av att människor ringde in. Vad säger ni om den kritiken att människor i Stockholm igår inte visste vad man skulle göra när man hörde den här signalen, och det kanske faktiskt behövs mer information eller utbildning när det gäller det? Ja, det får ju vi ta till oss av tillsammans med de andra myndigheterna, att det behövs mer information vid händelser där det här larmsystemet är igång.